Och nu är Björn Söder här i studion. Välkommen hit. Tack. Vi har erbjudit dig att debattera med Maria Färm. Du har tackat nej, så vi återkommer till henne lite senare. Men allra först så vill jag fråga dig. Vad menar du med att judar och samer inte tillhör den svenska nationen? Jag känner mig väldigt uppriktigt, väldigt ledsen över att jag har tillskrivits politiska åsikter som jag inte har. Min ambition med att ta den här intervjun i anslutning till mitt seminarium som jag höll under vår kommun- och landstingskonferens var precis tvärtom. Att visa på att vår nationalism som vi förespråkar är inkluderande, öppen för alla. Att vi förespråkar en öppen svenskhet, men också att vi visar respekt för de nationella minoriteter som vi har erkänt och som riksdagen 1999 erkände. Och att inte de omfattas av det assimileringskrav som vi annars ställer på människor som kommer hit. De omfattas inte på assimileringskraven. Men jag gör mig väldigt ledsen att jag tillskrivs de här åsikterna när jag inte har dem. Och därför blir det också svårt att debattera. Jag förstår. Men du säger ändå att citaten i artikeln är korrekta. Och där säger du att man måste skilja på medborgarskap och nationstillhörighet. Judar kan fortfarande vara svenska medborgare och leva i Sverige. Betyder det inte då att de inte kan vara en del av nationen Sverige? Det är viktigt att påpeka att alla svenska medborgare ska behandlas precis på samma sätt. De ska vara lika inför lagen, de ska ha samma rättigheter och samma skyldigheter. Det vill vi absolut inte förändra. Det här, mina citat, kommer ur en väldigt långt resonemang tillsammans med den här journalisten. Och han väljer sen att utelämna hela resonemanget både före och efter och klumpa ihop frågor och svar i en enda följd, vilket gör att man skulle kunna tro att det var direkta följdfrågor. Det var det inte här, utan det här var ett resonemang som var kanske en timmes tid. Okej, men då måste jag ändå fråga. Kan man vara praktiserande jude, det vill säga inte fira julafton utan chanukka, och ändå vara en del av det svenska landet, svenska nationen? Och då pratar vi inte medborgarskap. Ja, det kan man. Det är upp till varje individ. Det måste ju individen själv bestämma. Det ska inte jag som politiker gå in och peta i och säga vem som är svensk eller inte svensk. Utan en förutsättning för att vara svensk från första början är att individen själv känner sig som det. Men samtidigt säger ni att man måste anpassa sig till det svenska och assimilera sig för att kunna bli svensk. Vad betyder det? När vi pratar om detta så pratar vi ur ett makroperspektiv, alltså ett större teoretiskt perspektiv. Och vad vi menar på att flertalet av de som bor i Sverige måste dela våra grundläggande värderingar och vara en del av det svenska samhället, annars till får exempel vi problem. Däremot så vet vi att det kommer alltid att finnas undantag. Människor som bor i Sverige som inte känner sig som svenskar, inte ens är svenska medborgare och så vidare. Det kommer alltid att finnas undantag, men vi ser att för att få ett samhälle i fred och harmoni så är en grundläggande sak är att man då delar de gemensamma ståndpunkterna om hur man ser att samhället ska utvecklas och hur det ska skötas. När det gäller traditioner då till exempel, alltså när jag själva nämnt julafton, midsommar och så vidare, alltså om man inte delar det, hur ser ni på det? Det är upp till var och en att inte göra det. Däremot så blir det problem och problematiskt om andra människor som kommer hit kräver vissa särrättigheter. Där menar vi på att alla ska ha samma rättigheter och skyldigheter. Sen finns det de här fem nationella minoritetsgrupperna som man har erkänt och som då inte inkluderas i det här assimileringskravet som vi ställer. Jag måste fråga dig om det. Alltså, kan man vara svensk och kurd 100% båda? Och nu omfattas ju inte kurderna av det här nationella minoritets... Nej, de är inte en av de fem minoriteterna. Nej, men precis, kan man vara 100% svensk och 100% kurd? Ja, det blir lite svårt för det. Man är plötsligt 200% av någonting. Däremot kan man givetvis ha en viss kurdisk identitet och en svensk identitet samtidigt. Men 100% kurd och 100% svensk ser jag som lite... Vi pratar ju om identitet. Men däremot när det gäller de här minoriteterna så är det ju människor eller grupper som har levt här under väldigt lång tid sida vid sida med samhället och det har fungerat väldigt bra. Det jag ville problematisera när jag tog upp det här är att vi idag ser väldigt många andra människor som kommer hit och som bildar nationer i staten här, och på sikt kan det utgöra problem eftersom man kanske inte delar samma grundläggande värderingar. Det har ingenting med de här nationella minoriteterna som vi har erkänt och som vi också från Sverigedemokraternas sida stödjer. Hur kommer det sig att de ändå, vi hörde Willy Silberstein som känner att det här är otroligt kränkande. Hur kan det bli så? Jag blev tillskriven åsikt om man har satt rubriken att jag anser att judar och samer inte är svenskar. Det har jag aldrig någonsin sagt, och det tycker jag blir ledsen när jag tillskrivs sådana åsikter. Och det är klart, utgår man från det så förstår jag att man känner obehag och tycker det här är fruktansvärt. Men jag har aldrig sagt det här, och läser man vårt principprogram så framgår det ganska tydligt också. Samtidigt har du godkänt alla citaten i artikeln. Ja, fast jag förutsatte ju naiv som jag är att man också skulle inkludera resonemang
resonemanget som jag förde med journalisten, eftersom vi stod i säkert en och en halv timme och diskuterade detta. Och när man sen plockar ur detta, då är det att ta saker och ting ur sitt sammanhang och får inte med resonemanget och inledande texter efterföljande texter och resonemang. Och då blir det fel. Och det kan jag bara beklaga. Men jag trodde ju i min naivitet att journalisten skulle vara så reko att han också tog med sig. Men jag måste ändå återkomma till det här som jag inledde citatet. Alltså man ska skilja på medborgarskap och nationstillhörighet. Vad betyder det? Ja, det finns människor här i Sverige som är svenska medborgare men som inte känner sig delaktiga. De känner sig inte som svenskar, de känner sig inte heller tillhörande några av de nationella minoritetsgrupper vi har. Utan de känner sig som tillhörande andra nationer. Och det är där vi menar på att man måste göra skillnad. Men alla svenska medborgare, oavsett vilken härkomst man har, var man är född och så vidare, så lever man efter samma skyldigheter och rättigheter. Men om man känner sig som svensk, men man känner sig också judisk, man känner sig också samisk. Det är inga problem. Det är upp till, det är inte jag som politiker som ska berätta vad folk känner sig, utan det är upp till var och en. Men om man pratar om det i ett makroperspektiv som jag pratar om här, när man ser samhället i stort, så blir det problematiskt om inte det är så att majoriteten i samhället känner någon sorts gemenskap med varandra. Varför är det då så viktigt att prata om det ur ett makroperspektiv som du säger? Nu kom ju den här intervjun utifrån att jag hade haft ett seminarium kring, där du pratar om svenskhet. Kring vår ideologi, om våra fyra beståndsdelar som vår ideologi består av: demokrati, nationalism, konservatism och social rättvisa. Och det var utifrån det som journalisten som närvarade under hela den här föreläsningen sen ställde frågor. Men han valde att inte återrapportera hur mycket jag tryckte på det här med att vi förespråkar en öppen svenskhet. Att oavsett var man kommer ifrån i världen så ska man kunna bli en del av det svenska samhället och en del av den svenska naturen. Björn Söder, vi sätter punkt där. Tack så mycket för att du kom hit. Och nu vänder jag mig återigen till Maria Färm, Miljöpartiets gruppledare. Du har lyssnat på Björn Söder. Tycker du fortfarande att han måste lämna sin post? Jag tycker att det är väldigt anmärkningsvärt att Björn Söder inte kan se hur människor är väldigt nyanserade och mångfacetterade. Vi kan ha väldigt många olika identiteter samtidigt. Jag kan vara 100% svensk, 100% kurd, 100% innebandyspelare och 100% dotter samtidigt. Vi har den kapaciteten. Vi är väldigt nyanserade och världen är inte svartvit. Och det tror jag är väldigt viktigt att ha med sig. Dessutom så är det faktiskt så att det är inte en gemensam historia eller en gemensam etnicitet eller en gemensam religion som är det som förenar oss i Sverige. Utan det är bygget av vår gemensamma framtid som vi alla kommer att delta i. Och det är otroligt viktigt att Sverige är ett Sverige för alla. När Björn Söder pratar om att det är vissa grundläggande värderingar som man måste ställa sig bakom för att vara svensk, då undrar jag vilka det är. Är det Sverigedemokraternas värderingar? För jag kan vara helt tydlig med att jag inte delar Sverigedemokraternas värderingar. Jag delar inte de grundläggande värderingarna som de står för, utan har helt motsatta värderingar. Betyder det att jag då inte är svensk? Jag vill fråga dig, Rossana Dinamarca sa i riksdagen idag att du är inte min talman, sa hon till Björn Söder. Förstår du henne? Ja, jag tycker snarare att frågan bör ställas till Björn Söder. Om det är så att Björn Söder inte anser att varken samer eller judar eller kurder i vissa fall är svenskar, så vilka är det då som Björn Söder representerar om han inte ens vet vilka svenskarna är? Men Maria Färm, tycker du att Björn Söder kan sitta kvar som andre vice talman? Det finns inga formella sätt att överhuvudtaget vad vill ni? Avsätta någon talman. Däremot så tycker vi att det vore rimligt att Björn Söder ser över om han kan sitta kvar. För att så som det ser ut nu så är det här väldigt extrema uttalanden som oroar väldigt många människor och som tydliggör att Sverigedemokraterna driver en extrem nationalism där man delar upp befolkningen i grupper och där man inte representerar alla utan bara inkluderar vissa. Där måste vi lämna Harpsund och Maria Färm. Tack så mycket för att du var med oss.